Hejsan allihopa. Hej allihopa. Welcome to Let's Chaku with Ambrandella and Aliu Jeng. Då ska jag testa hur smarta göteborgare är. Today vi ska fråga lite frågor till Uppsala boende. Följ med. Följ med. Alex, aka Atso. Did you produce this track? Okej, okej. Vi ställer samma fråga när han svarar på det. Ja, jag svarar. Ah, kanske vi tycker något annat. Har du svarat? Jag har inte svarat alls. Jag vet vad jag snackar. Vad är Storbritanniens huvudstad? Stockholm. Hur många sidor har en cirkel? 8. You are so dumb. You are really dumb. For real. 8. 8 tror jag. Är du säker? Ja, 8. Cirkel. Det här är en sidor, bro. How many sides does the circle has? It doesn't have no sides. 4. Bruh. 360 grader, det är grader men inte sidor. En. En. En? Det är en hel sida. Det är en hel sida. Så du kör en buss och första hållplatsen kliver in en 4-årig kille. Mm. Andra hållplatsen kliver in två tvillingar som är 17 år. Tredje hållplatsen kliver en gamling. En jättefin, vacker gamling. Och fjärde hållplatsen alla kliver av förutom 4-årig killar. Hur gammal är busschauffören? Busschauffören? Ja. Det är jag som kör bussen. Så hur gammal är busschauffören? 17. You smart. You very smart. 4. Ja. I'm the smart one. Vad är det? 4. Lika gammal som gamlingen. 4. Alla hoppar av förutom den som är 4. 4. Hur fan ska jag veta det? Eller? Jag vet väl inte. Eller? Gissa. Jag fattade inte frågan, men 4. Okej. Okay. 28. You said I'm driving the bus, right? Vad sa du? Du sa att jag kör bussen. Ja. 28. Mashallah. Jag ägde inte med, walla. Walla, säg frågan igen. Du tar lugnt igen. Kör en buss, okej? Vem kör en buss? En 4-åring hoppar in i första hoppasen. Om du också kör bussen, jag kör 1 år gammal. Varför du han då? För jag är han. För du sa han, jag är han. Oh my god! How the fuck am I supposed to know? Okay, a foyer comes in, twins and an old lady. Mm-hmm. Everyone comes down except for the foyer. Yeah. Who is the bus driver? How old is the bus driver? I have no idea how old is it. Can I repeat the question? Yeah, come again. Okay. You're driving a bus and then the first stop. Oh, okay, yeah. I'm 21. 102. Yes, sir. 25. Hur gammal är du? Jag är 16. Han är 17. 17. Han. Men du sa aldrig hur gammal han var. 4, bro. 88. 4. Hur ska jag 4-årig köra? Fan vet jag, bro. Han kör din. Det höll, det höll. Hur gammal är bussen för? Hur ska jag veta? 28. 28? Ja. Det är det svaret? Ja, det är det. Ja, 28. 28. Så det tar en timme för att köra 2 kilometer. Hur länge tar det för dig att köra 3000 meter? En och en halv. Nej, vänta. Två och en halv timme. 1000 meter. Ja. En och en halv timme? Asså. Eller? Damn. She gonna find a way. Ja, han kunde, han kunde. Walla, det är 30. Jag vet inte. Vi åker 2 kilometer per timme. Kan du ställa frågan igen? Du kör 2 kilometer per timme. Hur lång tid tar det för dig att åka 3 kilometer? Nej, jag är inte så bra på matte, men... Hey, y'all, come look at this!
Du är en du kör bara snabbare. Det tar en sekund. Nej, det tar en sekund. Du kör bara lite snabbare. Ja. En sekund. En sekund, är det rätt? En sekund. Bro, jag vet, jag är med på den här frågan. Man, ni är dumma. Okej. Okay. Why not, what? Oh, no, no, wait. Why do I look so dumb right now? Hur långt tid tar det? Åka 3 kilometer. Vad är det, man? Han har inte matte hela tiden. Kom igen. Du måste skälla, bro. Gissa annars. 7. Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Vänta, du har med en simma. Du kör 2 kilometer per timme. Per timme. Hur långt tar det för dig att åka 3000 meter? 2 timmar. Du kör 2 kilometer per timme. Hur långt tar det för dig att åka 3000 meter? Vänta, 1 kilometer, 1 timme. 2 kilometer, 1 timme. Vad gissar du? Jag kan inte sånt där. Du kan inte? Gissa. 3 timmar. 3 timmar. Det går inte. Det går inte. 2 kilometer i 3 timmar. Nej. Du sa rätt. En och en halv. Ja. 15. Minuter. Nej. Nej, jag vet inte. Jag är inte bra. Vad sa du? Du har 2 kilo fjäder och 2 kilo stenar. Vilken väger mest? Stenar såklart. Ja, men snälla, stenar och fjärde. Are you normal? Stenar, vem väger mest? Han ser båda väger lika mycket, vad säger du? Fjäder. Alltså, oh my god. Exakt, han har rätt, mannen. Okej, hur många månader har 28 dagar? Den har inga månader. What? Bro, what are you talking about, man? Februari. Oh. Nej, jag menar. En. Vilken? Februari. Bara? Yes. Är du säker? 100. Okej. Okay. Hur många? Jag frågar. Nej, jag frågar. Jag kan svara. Svara. Därför jag frågar dig. Svara. Om jag svarar, du kommer kunna den. Okej, okay. Nej, jag kommer kunna den. Svara. Ah, 28 dagar. Ingen månader. Ja. Alla. Är ni säkra? Ja. Alla månader har 28 dagar. Alla har ju minst 28 dagar. Ja. Skottår. Vad fan är skottår? Stop it. Get some help. Alltså, februari har 28 dagar, men en månad då? Det är februari. En månad. Det är 28 dagar. Februari. En månad. Februari, det är en månad. Är ni säkra? Ja. I think it's February. Then, depending on leap year, it gets 29 days. So you're telling me that only February has 28 days? Yeah. Inga. Okay, what are you? Vad heter du? Abdi. Vad heter du? Somalan. Vad heter du? Abdi. Vad heter du? Abdi. Abdi. Haha. Abdi. Ha, svarar ni också, eller? Gotta stop it, Mr. No.